idag är det dags att bli vuxen på riktigt. Det här är min nya lägenhet. Jag måste hitta vart jag bor. Det ska bli så jävla roligt att ni ska få följa med på hela renoveringsgrejen. Jag vill att ni ska lära känna mig på alla plan. Inte alla plan, men alltså... På tequila! Jag känner lite underred ändå. Och här kommer Linus, mina damer och herrar. Och han ligger och sover på plast. Åh, men tjocka! Jalla! God morgon, god morgon mina damer och herrar. Det är en ny dag, nya möjligheter och nya misstag. Det lär ju bli ett annat misstag idag. Det är det. Det är helt sjukt, det är inte en dans på rosor. Jag har tänkt att jag ska börja måla listerna. Vad är du då? Larry? Jag njuter av det här otroligt fina kontoret. Det här är ju drömkontor. Här kommer man sitta och bli miljonär. Yes. Så känner jag. Stora ord alltså. Ja. Och kolla vilken sol! Jag har ingen aning om hur man målar lister. Men jag har självklart färg från Technos. Varför kollar du på mig? Nej. Jag fel? Nej. Vilken tung färg du har. Ja, men, man... Har du slipat listorna först? Nej. Måste det. Men är du seriös? Vi kan köra en storytime första gången Sebastian målade lister och han gjorde det utan slipa. Oj, bror! Såg du vad som hände precis? Nej, men... Nej, men... Du har ju målat hela kepsen! Nej... Jag råkar komma åt, jag skulle kolla hur det såg här inne! Men... Nej! Det är min favoritkeps! Syns att du har arbetat i alla fall. Ah! Men nu blev det så hårt! Ja, och nu blev det ju mer värre! Ja, men den är redan förstörd! Ja, okej... Okay. Klockan är... Vad är klockan? Lite för sent för att slipa egentligen. Ja, det är så. Klockan är typ såhär 8-9 kanske. Och vi tänkte slipa bordet nu. Så att vi kommer någonstans så vi någon gång blir färdiga. För vi behöver slipa det så det blir jämnt i kanterna. Sen ska vi betsa det i samma färg som golvet. Men vi gör det för då kanske vi kan betsa imorgon. Ja. Eller hur? Akta mina fina lister. Ja, du vet hur man gör nu eller? Ja, det här vet du också hur man gör. Man trycker på on och så håller man det på bordet. Jag tänkte bara att du vet om att det finns regler i bostadsrättsföreningar. Är det så? Ja, jag tror på lördag får man inte offentliggöra med två bygga och så efter klockan 17. Du kommer att tänka på det nu? Nej, men alltså det är lite sent för att vi kör. Är det det? Alltså, ja, så alltså, egentligen så är det lite sent, men vad så. Okej, men då är vi klart imorgon, okej? Ja, imorgon då blir det klart. Ja, snyggt. Hoppa, god morgon allihopa, ny dag och ny slipdag! Just nu är det inga grannar som sover så det är bara, nu är det bara att köra alltså. Och för min del så är det bara att börja måla badrumslisterna, eller badrumstoalettsdörrslisterna. Sovrummets dörrlister här blev så jävla snygga, alltså på riktigt. Blir det inte fett snyggt eller? Det är jävla jobbigt. Alltså helt ärligt, kan jag lära mig att inte måla med hudbonad? Nu blir min mussa också färgig. Så både min keps och min mussa har färg på sig nu. Några timmar senare och färgen har torkat. Halleluja. Det är som att dra bort plaster på en iPhone. Åh nej, jag failat där. Alltså det kommer bli så jävla snyggt där. Tror det eller ej, men jag diskar faktiskt också. Jag är ju så som alltid har tänkt att jag aldrig i mitt liv kommer filma när jag diskar på YouTube. Oj, det var en speciell taktik. Vadå? Att du har lite diskmedel här som du duttar i ibland. Kör en dutt. Det syns inte. Ja, det dutt. Ja, men jag duttar så. Men är inte det fett smart? Ja, det jag tycker jag är helt ärligt smart faktiskt. Ja, vad gör du? Nej, kolla bara vad du har här. Det var inte så mycket. Det var liksom majs, choklad och krutonger. Det är det enda du har i ditt skafferi. Jag undrar också, vad är det för typ av liksom kombination? är det här en måltid eller vad? Nej, jag vet inte fan alltså. Är det dags att betsa det här bordet så att det blir klart en jävla gång? Det här kan inte jag göra. Jag har ju min kära vän Bjälleklang som gjorde mitt fina golv. Som jag har med mig på telefon som ska hjälpa mig om det skulle vara någonting. Det ser ut som att vi ska baka någonting fan. Men det ser ut som vanilj och chokladsås typ.
Är det blandad nu, tror du? Japp. Ja, det är det. Hur jävlar är det showtime? Välkommen till målarverkstan. Ja, vi håller på att göra ett bord här. Första betsningen. Eller man gör ju bara en betsning. Sen ska det torka. Sen ska vi ta bort allt överflöd. Det här bordet börjar bli bra. Fy fan. Det är så jävla mycket damm här inne. Det är helt sjukt. Fan vad skönt det kom in när det inte är någon sån damm och när det är rent och fint här hemma. Det är kul att fixa och dona. Har ni några planer på vad jag skulle kunna göra? Kommentera gärna. Då är det bara att dundra på då. Kör vi lite här. Jag vet inte om det är så här man gör, men jag gör så här. Nu gör jag bara på en planka. Förstår jag med ett helt jävla golv av förtroende och skit. Inte bara. Nu ska det härda liksom och träet ska käka upp all färg. Så vi ska vänta typ 10 minuter i kvart. Sen ska jag fortsätta liksom polera med en vit svamp. Riley, hur bra ser inte bordet ut här ute? Ja men fy fasen vad snyggt. Eller hur? Jag är ju kär. Kolla. Extra pris på Trocadero Zero. Den bästa drycken jag vet. Okej, vadå? Vill du... Ska du gå lös för det? Jag tänker vi kan väl fira... Det fina bordet med att vi åker och köper lite dricka. Ja men ska vi göra det? Ja men för fan det. Alltså det för helt ärligt. Det känns, jag får lite samma känsla som typ jag kan tänka mig man får när man kommer till himlen. Jag fick rysningar. Grejen är att Riley har något speciellt för Trocadero Zero. Det är verkligen din, det är ditt vatten, det är ditt guld, det är din, det är ditt blod liksom. Alltså det här är... Du kommer ta typ ett, två flak eller... Typ det och så gångra det kanske med 10. Är det så? Alltså vi har ju verkligen missat grej nummer ett. Vi kan inte, det här kan vi inte släppa, vi måste ha en vagn. Ja ah, just det. Alltså... Har du någon budget eller? Jag har ju med kreditkortet så att... Ja, tänker du typ 10 flak på riktigt? Åh jävlar, det var tungt! Jag tror folk brukar ta kanske ett flak i vanliga fall. Det här händer säkert hela dagarna på sommar. 16, 18, 18. Alltså seriöst? Det här är helt sjukt. Ja, mot kassan då? Ja. Är det någon som har köpt så här många innan? Nej. Är det inte det? Nej. Men den är poppis. Den är det. Han var lite tveksam. Han var lite tveksam. Hade du börjat gråta om du fick Trocadero spons? Jag hade nog gjort det. Är det så? Ja. Fan, fint. Vem köper Trocadero på 3000 spänn? Vi har ju en del att dricka, eller hur, Riley? Alltså, det finns som fasen att dricka. Jag har precis tagit bort allt papper och all skit här. Men ser ni hur mycket damm det är? Det är som att golvet är ljust, liksom. Men fan, vad snyggt skrivbordet blev det. Alltså, kolla liksom dörren. Det är så jävla satisfying att dammsuga när det blir skillnad. När man faktiskt ser skillnad. Trodde ni att ni skulle se Tadros dammsuga på YouTube någon gång, eller? Nej, inte jag heller. Jag vet inte om det är så bra att dammsuga dörren. Tänk om det blir repor. Vad fan är det här för jävla skit, eller? Du ska till mig idag. Jag hade en annan kurs. Jaså? Jag har en riktig elektriker med mig här. Och vi ska byta och sätta upp skenor. Nu kör vi då! Kör vi! Yes! Oh! Yes! Alltså hörni, jag blir nästan chockad. Det blir så jävla bra det här. Det är verkligen sjukt hur lampor kan förändra ett helt rum. Kolla på det här. Halleluja. Jävlar vad belysning är mycket alltså. Det är helt sjukt. Okej, det var vi klara då. Är du redo? Tänd du. 1, 2, 3. Yes! Wow! Broder! Fan vad nice, tack så jättemycket! Fan, det börjar ta sig i lägenheten nu ändå. Jag fick precis sms om att min säng är utanför. Aj, aj, aj. Nu slipper jag sova på soffan, nu har jag en riktig säng här. Fan vad härligt. Fan vad härligt. Är det rätt färg? Jag har precis packat upp sängen som ni ser, det sitter Riley. Hello, hello. Jag har fixat sängen, jag glömde filma det dock. Hoppas det är okej ändå. Det var inte jättesvårt. Det var typ 4 ben in med madrassen i tyget. Sen var det klart.
Åh, kolla en säng, tänker man. Men alltså, det börjar bli mysigt. Ser ni det här, alltså?